Uppgift nummer 8. Beräkna längden av den sträcka som markerades med x. Det finns två sätt ni kan göra. Antingen ni gör med likformighet eller med transversalsatsen. Jag ska göra först med likformighet. Okej. Så om hela den här är x, det måste vara den här uppe. Jag har ingen penna. Den här uppe måste vara x minus x. Och transversalsatsen säger så här. Likformighet säger så här. Den lilla triangeln, alltså x minus x, dividerat med hela triangeln, den stora triangeln, som är x, är lika med. Den lilla triangeln som är 5, dividerat med det hela där, alltså 9. Nu är vi redo. Multiplicerar vi båda led med x, och även 9. Även 9. Så att den här blir 1 och den här blir 1 också. Så har vi 9 gånger x, har vi 9x. 9 gånger 6 har vi 54. Negativ alltså. Och sen vi har 5x. Subtraherar vi båda led med 9x. Så har vi negativ 54 är lika med 4x. Negativ också. Dividerar vi negativ 4, dividerar vi negativ 4, så har vi x är lika med. 54 dividerar vi 4, 1. Och sen där 14, 3, 0, 20, 13,5. Alltså x är 13,5. Ett annat sätt att göra är transversalsatsen. Transversalsatsen säger så här. Den lilla triangeln, alltså x minus x, dividerat med bara den här. 6 är lika med den lilla triangeln, 5, dividerat med 4. Så om vi multiplicerar båda led med 6. Med 6, så den här blir 1, så har vi x minus 6 är lika med 30 fjärdedelar. Och om vi adderar båda led med 6, adderar båda led med 6, så har vi den är 0, x är lika med 30 fjärdedelar. Och sen om jag förlänger den här med 4, så har vi 24 fjärdedelar. Så är x är lika med 54 fjärdedelar. Eller 13,5. Någon ringde. Och det är 13,5 centimeter ska det vara. Viktigt att skriva enheten. Så det spelar ingen roll om det är likformighet eller transversalsatsen.